Så ni hade varje år ett bra sommarliv kan man säga på skyn. Mycket bra. Mm. Fint sommarliv. Fina somrar. Vackra. Werner har skrivit mycket om dem. Fina dikter. Särskilt en dikt som jag tycker mycket om. Men den behåller jag för mig själv. Ja, så kom Ragnar Torsi dit med sin fru. Då hade vi fått Anna, vår dotter. Hon var liten då. Och Werner fick ju en egen liten författarlya. Den hade sett stugan där på udden. Just. Dit han kunde gå varje dag och sitta och skriva. Alltså, dit fick vi ju gå ibland om kvällarna och bada. Och då kokte han te åt oss så vi fick gå in och i hans stuga värma oss. Och det var väldigt roligt. Det var så varmt där inne. Så han hade någon sorts fotogenlampa. En stark som gick att pumpa upp. En primuslampa tror jag. Och där kunde han vara för sig själv. Jo, då var han där och skrev. Så länge han kände för det så kom han hem sen. På kvällarna. Då väntade man honom hem. Och då kunde man kanske sätta på lite varmt vatten och koka te. Vänta på honom. Och då hörde man liksom hans steg. Långt borta så hörde man hur han lyfte på denna, på den här, på grindens hake. Det var ett särskilt gnissel. Då hörde man långt borta det gnisslade där. Och så smällde det igen grinden och så hörde man hans steg över berget och så ner för berget. Och så hörde man hans steg på trappan. Det var roligt och så kom han in. Så satt vi där inne och hade mysigt och så spelade han mycket olika spel med barnen då. Och då så var det, fick han tog reda på vinster till barnen. Och för ja, de som var med och spelade då kunde det vara en cola var högsta pris och så kunde det vara en kaka eller ett kex andra pris. Tredje pris, kanske några russin, mycket enkla vinster, men mycket värdefulla, fast de var så fattiga. Men det var något alldeles speciellt. Och så spelade vi. Och sen så var det kväll. Jo, då kunde man också höra ekollonen falla ner på trappan. Vi satt där och spelade, så hörde man ryck. Knäppte till och dunsade ett och annat tekoll och ner. Då visste man det var höst och snart skulle vi då flytta in. Det var vemodigt med de där, det där med ekollonen som föll på trappan. Det är mycket ljud som man minns, men det är ju, det är så mycket så det skulle inte passa här och berätta om så mycket olika. Ja, det var ett eget liv där. Det. Ja, vi hade vårt egna liv. Det var inte bara de här som kom. Vi hade vårt lilla stugliv som var vårt eget. Ja. Oj, borta i Werners stuga. Eller att sent en kväll så ringde Gerhard Bonnier ut dit i något ärende. Och då kom vår husvärd som vi hyrde av springande och sa Gerhard Bonnier i telefonen. Han måste tala med Werner. Det är viktigt. Och det var sena kvällen och mörk augustikväll. Och den enda ficklampa vi hade, den hade Werner med till sin stuga. Men då måste jag treva mig ner till hans stuga och kalla på Werner att han skulle komma hem och ringa till Gerhard. Och det var minsann inte lätt att ta sig över berget och genom skogen. Jag såg kanske så mycket, en halv meter för mig. Så jag fick känna mig fram bland alla buskar och veta liksom alla gropar och allting. Till slut så kom jag ner från berget. Och då hörde jag liksom hans knatter ifrån
stugan då, det visste jag ju att jag hade kommit rätt. Och så vi kan springa hem, då hade vi en lampa på hemvägen. Ja, så var det med det. Och det var mycket av vårt liv på Kymmen det, men jag har nog kanske mer jag skulle kunna berätta. Ja, ni var där många år. Ja, vi var där. Alla kom år. Dit, vi hyrde stugan 46 var det väl. Fast jag var där mycket 45. Och 44 var jag där mycket. Det var en alldeles speciell sommar, väldigt märklig. Och sen bara kom vi varje år, varje sommar tillbaka. Men så är det väl för alla man har fäst sig. Ni kommer till ert sommarställe år efter år efter år. Ja, ni hade så fint där. Ja, vi hade vår veranda och vårt kök och vår kammare först, och så fick vi, byggde de på efter vart som barnen föddes, flyttade de ett rum och satte det på vårt hus, så kunde man göra då. Ja. Och sen var det ett stort kräftkalas 1946 som Werner har skrivit om i boken Sommar. Och då kom det mycket, många tidningsmän och författare. Och höll till då i storstugan. Det var den dagen man hyrde, men som Strindberg före honom hade hyrt. Så han bodde ju väldigt fint, bodde i Strindbergs hus. Så man hörde man honom knattra på nätterna, han skrev på nätterna, alltså Dagerman. Man hörde hans skrivmaskin. Alla andra sov, men han. Då fick han fart på sig. Han skrev Det dömdas ö den sommaren. Den skyddad av sin familj. Jag kan också berätta att Wennberg kom ju mycket till Bastugatan. För det var nära till Essingen där han bodde, lilla Essingen. Och dit, och då han kom ibland. Och dit kom det en del författare i början. Men de fick familjer som tog deras tid så småningom. Men innan de fick familjer så satt fruarna med sina stora magar där. Innan barnen var födda. Och kunde umgås och ha liksom små träffar så där. Men sen tog barnen så mycket tid och bekymmer blev det ju ibland.